Sedan ska jag bestämma lutningen K. Och lutningen K, det är ju hur mycket värdet på den här funktionen förändras när x-värdet ökar ett steg. Så här så ser jag att här när jag går från 0 till 1 så ökar x-värdet med ett steg. Och från 1 till 2 så ökar det ett steg. Och från 2 till 3 så ökar det ett steg. Så här i x-led så är ökningen 1. Och vad händer då i y-led? Jo, här ändras värdet från minus 3 till minus 5. Så här så är förändringen minus 2. Och från 5 till minus 7 så är det minus 2. Och från minus 7 till minus 9 så är det minus 2. Alltså förändringen i värdet är alltså en minskning med 2. Det betyder att k-värdet är minus 2.